sjätte föreläsningen är sista till och med. Nästa vecka är det ingen föreläsning, utan då är det en peer instruction här på den andra delen. Och sen så har vi en avslutande föreläsning om 14 dagar. Och det som jag kommer att behandla idag är egentligen fyra olika saker. Det är lite mer prat runt omkring prototyper. Och sen så kommer vi att trilla in på någonting som heter inkapsling egentligen. Då kommer vi till någonting som heter getters och setters, och så kommer vi till arv. Och så ska vi titta lite på arv, vad det innebär för någonting. Och det blir nog fem saker här förresten, för vi ska titta på reguljära uttryck också. Och sen så ska vi titta på hantering av undantag, hur man fångar sådana. Så det var fem saker vi ska ta och plöja igenom idag. Vi kommer ju inte gå in i djupet såklart på alla de här fem sakerna, utan det är väl framförallt de två sista bitarna där som kommer mest bli övergripande. Men de här inledande saker som har med prototyper och getters och setters och arv att göra, de är rätt så centrala. Men de två avslutande är lite mer övergripande som sagt. Men vi kör väl igång. Jag pratade om förra gången lite angående det här med att skapa konstruktorfunktioner som vi använder oss av för att instansiera objekt. Och då hade vi det här exemplet med en tärning. Och så hade vi då tagit och skrivit här nu då i vår deklaration här och funktionen this.faceValue här, för att tala om att den här egenskapen faceValue är en del då av vår tärningsobjekt då, när vi väl instansierar ett objekt av det. Vi kom fram till efter ett visst antal olika steg, ett antal olika designmönster, att vi kunde använda oss av ett designmönster som heter då Constructor Prototype Pattern. Och det innebär helt enkelt att vi har en konstruktorfunktion, vilket vi ser allra överst i själva exemplet, där function die. Och sen då så har vi då prototyppatternet här som vi använder oss av när vi vill knyta, bara skriva så att säga funktionen en enda gång, så att den bara finns en enda gång. Och så sen har vi tagit och instanserat två stycken objekt här nu då, die1 och die2, och efter vi har anropat roll så kommer då respektive tärningsobjekt då att ha ett värde beträffande egenskapen face value. Och det är det som vi tar och ser här då. Där har vi ett objekt, där har vi det andra objektet, va? Och då innehåller de ju egenskapen då face value, och det värdet som vi då har slumpat fram då via den här funktionen, eller snarare metoden som det heter här nu då. I att metoden som heter roll. Men hur hänger de här sakerna ihop då? Hur vet själva die1 respektive die2 här att det minsann finns en metod som heter roll att anropa? Jo, anledningen till att den känner till det där är att så fort som vi tar instansierar ett objekt här nu av typen die, så händer en antal olika saker. Bland annat är det som så att det finns en egenskap då som är lite dold sådär, och den ska vi inte använda oss direkt av, utan den kan vi använda oss indirekt av genom att göra vissa metodanrop. Men den heter hur som helst i alla fall __proto__. Och den refererar till prototypen som är kopplad då till vår tärning die. Så die.prototype, det är ett objekt. Och det objektet där samlar vi alla de medlemmarna som är gemensamma för objekt som är instansierade av typen die. Och så fort som vi instansierar ett objekt av typen die, så sätts då egenskapen då __proto till att referera till die.prototype. Och när skapas då die.prototype egentligen? Jo, den skapas i sin tur så fort som koden här körs. Då skapas själva prototypobjektet. Och själva tärningen då, tärningstypen här nu då, har också en egenskap då som heter prototype, som just refererar till die.prototype. Och det är därför som vi tar och skriver då die.prototype då.
så fort som vi vill knyta en ny funktion eller en ny egenskap till vår prototyp. Och allt det som finns i prototypen delas av alla objekt som instansierar från DAI. Skulle det ha varit som så att jag hade valt att skriva den här funktionen roll inuti funktionsdeklarationen här, eller i konstruktorfunktionen, då hade varje instans av typen DAI haft den här funktionen i sig. Okej, instanserar vi två objekt så gör ju inte det så mycket, men instanserar vi 100 000 objekt så är det inte så bra kanske att vi har exakt samma funktion i alla 100 000 objekten. Så det är därför som vi gör på det här sättet. Den där bilden är rätt så viktig för att förstå hur saker och ting hänger ihop egentligen. Hur de här olika objekten, för allting är ju objekt här när vi håller på i JavaScript, hur de hänger ihop på det ena eller andra sättet. Det här underscore underscore proto, underscore underscore prototype och respektive constructor. Den informationen, det är ingenting som vi behöver bry oss om, utan de populeras automatiskt så fort som vi skriver konstruktorfunktioner respektive instansiera objekt då, med hjälp av en konstruktorfunktion. Kanske den där som vanligt igen. This här nu, vad har den för någon roll då? Ja, det beror på vilket objekt det är så att säga, som har initierat exekveringen av den här funktionen, eller metoden då, som heter roll. Vi har lite längre ner här nu, die1.roll och som die2.roll. Och det är alltså i samband med att den här metoden roll anropas som det bestäms vad this har för något värde när koden i metoden roll exekveras. Och det varierar ju alltså beroende på vilket objekt det är. Så die1 här nu då, den har ju alltså via den här egenskapen underscore underscore proto underscore underscore en referens till die.prototype. Och där hittar vi en metod som heter roll. Så det är med hjälp av alltså den här referensen då, underscore underscore proto underscore underscore, som saker och ting faller på plats. Vi kan tänka så i alla fall. Vad hade hänt om vi hade haft en metod roll knuten till objektet som heter die1 då? Jo, då hade den kört och exekverat den istället. Men eftersom den inte hittar någon roll här i die1 så går den vidare och tittar i prototypen då. Och så hittar den ju en roll här som är en funktion, och så kan den funktionen exekveras. Och då sätts this till det här objektet, die1. Så när vi skriver this.faceValue, då är det alltså det faceValuet som är knuten till objektet die1 som kommer att påverkas. Skriver vi die2.roll, då är det värdet, egenskapen faceValue som är knuten till die2 som kommer att påverkas av satsen som finns då i metoden som heter roll. Så har man en fråga, varför är det inget semikolon efter funktionsdeklarationen eller konstruktorfunktionen? Nej, det behövs inte när man skriver den på det viset. Då ska det inte vara något semikolon där. Om vi ska riktigt petiga här så behöver jag inte ens ta i här i funktionsdeklarationen och specificera this.faceValue. Vi kan ju se på vad som händer här egentligen när vi tar och gör de här grejerna, va? Ja. Jag har bara en tom konstruktorfunktion här. Jag tar och instansierar ett objekt. Det får väl heta die1 då.
Kommer den här koden att exekvera nu? Kan man ju först och främst börja fundera på. Eller kommer det inträffa något fel här? Ja. Ja, sorry. Så den hade alltså inte fungerat den här då nu då? Det var inte medvetet. Jo, det var det förresten. Det var högst en pedagogisk finess. Kommer det att fungera nu då? Ja. Det kommer väl bara skrivas ut undefined. Den kommer väl att skriva ut någonting som heter undefined. Okej, då får vi prova det då. Okej, finns det inte en egenskap när vi använder ett objekt för att hämta ut dess värde och den inte existerar så skriver den tydligen ut undefined, va? Det kan vi väl köpa. Så brukar det ju vara då. Men vad händer då om vi tar och lägger dit en egenskap här? Blir det någon skillnad nu då? Nej, för den har ju inte blivit tilldelat något värde här, va? Så därför så är den fortfarande undefined. Och det faktum är alltså att fråga det här objektet nu då, det här die-objektet som vi har instansierat, om den har några egna egenskaper, så kommer de att säga nej, det har jag inte. Trots att jag skrivit det i min konstruktorfunktion här. Men det är ju inte förrän jag tar och tilldelar den här ett värde som den här egenskapen kommer att existera när vi instanserar ett objekt med hjälp av konstruktorfunktionen. Men alltså för tydlighets skull så brukar man alltid ta och skriva upp alla egenskaperna här. Även om det är som så att inte man kanske tilldelar dem något värde. Men allting, hur som helst, när vi så fort som vi tar och skapar en konstruktorfunktion så händer det lite mer. Det är inte bara själva konstruktorobjektet, funktionen som skapas, alltså die här, utan det är även en prototyp då. Och det är prototypen som vi samlar alla medlemmar som ska vara gemensamma. Man har för alla objekt som vi instanserar ifrån den här typen die. Och this kan vi tänka så här alltså. Det är det objektet som exekverar koden. Det är inga objekt som exekverar koden. Vi kan tänka så för att vi ska fatta egentligen vad this har för någon värde. Så är det die.roll som ser till så att metoden roll exekveras. Då är this refererat till exakt samma objekt då som die1 gör i det här exemplet. När det är die2.roll som exekveras, då kommer this inuti metoden roll att det refererar till exakt samma objekt som die2 refererar till. Va? Därför jag säger som så att vi kan tänka oss så att this det är det objektet som ser till så att koden blir exekverad. Va? Så objekten kör koden, men så är det inte riktigt. Men vi kan tänka så är det lättare att förstå vad det är för något som händer. Spelar det någon roll om man använder sig av funktionsuttryck eller funktionsdeklaration om man bygger en konstruktorfunktion? Nej, det är inte det som har någon betydelse egentligen, utan det är användandet av det reserverade ordet new som bestämmer om funktionen som man anropar efter new ska betraktas som en konstruktorfunktion eller inte. Men det här är standardsättet att skriva det på. 11 av 10 JavaScript-programmerare skriver så. Typ.
Ja, kan vi gå vidare härifrån tror då? Det gissar väl. Vad är det viktigaste att egentligen känna till runt omkring det här? För det är en massa små detaljer såklart som har stor betydelse för hur man skriver sina program egentligen. Ja, det viktigaste som jag tycker att känna till i det här fallet är att den koden som vi knyter till prototypen, metoder, egenskaper, den delas av samtliga objekt som instansieras ifrån en typ eller med hjälp av en konstruktorfunktion. Allting som vi stoppar in i konstruktorfunktionen, så att säga, det kommer att knytas till varje objekt som vi instansierar. Det är den viktigaste skillnaden och de viktigaste sakerna att hålla koll på, kan jag tycka, i de här sammanhangen. Och det är som sagt det användandet av reserverar ordet new då, som bestämmer om det här ska betraktas som en konstruktorfunktion eller inte. Ser du det, Johan? Okej, det är någon enskild som har problem med sitt ljud. Ja, så ska vi säga här då. För hittills när vi har gjort saker och ting här med den här tärningen då, så har vi ungefär skrivit koden på det här sättet, va? Nämligen att vi har en funktion. Vi ska ha någon die.prototype.roll lika med function. This var det där, va? Och sen så var det då face value lika med math. Or math.random gånger 6 plus 1, va? Och sen eftersom det här var, så ska vi ha ett semikolon där. Så kan vi väl ta och anropa den där funktionen också, eller metoden. Sådär. Nu kan vi bara se här i WebStorm, kan man undra på rad 4 då, varför är det som så att this.faceValue markerar där då? Jo, det är bara för att inte vi ger den något värde. Så där, nu har de fått ett värde också då. Typ i alla fall. Men egentligen är det som så att faceValue, den ska ju bara kunna ha 6 olika värden, va? 1, 2, 3, 4, 5 eller 6, eftersom face väljer att representera ett värde för en sexsidig tärning då. Det ges ju av det som står på rad 8, att det är just värdena 1 till och med 6 som är giltiga. Då är det inte så bra att man kan göra en sån här sak, va? Att jag kan gå in och pilla och så att säga förstöra min egenskapsvärden. I det här fallet då på rad 15 då, så tilldelar jag värdet 123. Och då krävs det ju en 123-sidig tärning i så fall för att det här ska vara möjligt. Och då behöver vi lämna oss en kula istället för en tärning. Vad har vi för alternativ här nu då? Egentligen om det är som så att jag vill förhindra det här.
Ja, problemet här uppe egentligen, det är just det som står här, eller snarare det som står här. För det här som vår egenskap, vår publika egenskap, face value, får ett värde. Den är nämligen publik, och det här innebär att vi kan tilldela den här precis vilket värde som helst. Vi kan ju tilldela något annat heltal som jag har gjort här. Det går jättebra att sätta den till en sträng också. Det går bra att sätta den här till precis vilket värde som helst alltså. Och så vill vi inte ha det, utan vi vill att det ska vara ett specifikt värde vi ska kunna tilldela den här. Ett heltal. Eller ett tal som är mellan 1 och 6. För att kunna fixa till det här nu då. Så måste vi se till så att this.faceValue här. Ja, att vi inte har den konstruerad på det sättet. Vi är tvungna att kapsla in det här. Encapsulate på engelska. Vi kapslar in det här värdet då så att vi får kontroll på det. Sen så använder vi oss av metoder för att ändra det här värdet och för att hämta värdet då. Och så vi ska alltså kapsla in det här datat som vi vill dölja på något sätt. Men vi måste erbjuda på något, ett gränsnät gentemot det här också då. Och då är vi tvungna att prata inte bara medlemmar nu då, utan vi måste göra skillnad på två olika typer av medlemmar här. Nämligen medlemmar som är publika, de som har skrivit this dot också egenskapens namn, va? Kontra de som är privata. Och privata medlemmar, det är sådana som skriver var bara framför. Och det här stämmer ju rätt så bra om vi nu tittar på det här med scope. Va? För i JavaScript så har vi någonting som heter då funktionsscope. Det betyder helt enkelt att variabler, om jag uttrycker mig så, som deklareras inuti en funktion är synliga i hela funktionen. Va? Så om jag skriver var secret här nu då, så är det ju som så att secret, den finns ju bara i den här funktionen som heter foo. Sen att det är en konstruktorfunktion, det är ju kanske en annan historia. Då är alltså secret bara tillgänglig så länge som vi befinner oss och exekverar kod inuti själva konstruktorfunktionen. Så fort som vi lämnar konstruktorfunktionen som heter foo, så upphör tillgängligheten, så att säga, tillgången till secret. Däremot den som heter this här, this.param, den finns tillgänglig, för det är den publika egenskap då. Så om vi tar den där koden här då. Så ska vi se här. Så IntelliSense här, vad det nu heter i det här programmet, så får vi upp en lista på alla de olika egenskaper, de metoder som jag kan anropa då via en referens till objektet foo. Hittar vi param? Vi hittar inte secret, vi hittar inte bar någonstans här. Eftersom de är privata, så de ser vi inte, kommer inte åt. Men param kan vi i alla fall använda oss av. Secret syns inte. Den är inte tillgänglig. Och inte heller metoden som heter bar. De är alltså privata inuti funktionsdeklarationen här.
Det är bara Param här. This.param som är tillgänglig. Inte så bra med namngivning här egentligen. Det var därför som jag ändrade på det här. Så alla variabler som är lokalt inuti den här konstruktorfunktionen, alltså var secret respektive var bar, de är privata. De läcker inte ut ifrån den här funktionen på något sätt. Däremot this.parameter är publik. Det värdet kommer vi åt. Vi kan skriva data till och vi kan läsa ut det hur som helst. Sen har vi själva parametrarna också som heter param då. Och vad har den för någon roll då? Den kan man alltså jämställa med en lokalt deklarerad variabel i en funktion. Som andra ord, den är privat den också. Så det är alltså två saker som blir privata här. Medlemmar som är deklarerade med var samt parametrar. De är privata. Så när vi har instansierat ett objekt och använder oss av referensen för att kommunicera med objektet så har vi inte tillgång till de som är privata direkt utan då måste vi gå via någon publik medlem för att göra det. Och det är då som vi kommer till någonting som heter getters and setters. Så med hjälp av getters och setters så kan vi skapa ett gränssnitt gentemot de här privata egenskaperna. Så då ska vi se lite vad är det för någonting som krävs. Av vår tärningsklass här nu då. Om det nu är som så att vi vill skydda vår egenskap face value så att den inte går att sätta till något annat värde än till värdet 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Jo, då kunde vi inte ha den här publik för den är publik nu utan vi är tvungen att se till att göra den här så att den blir privat istället. Så där. Nu har vi sett till så att vi har en privat egenskap som heter face value. Och den här kan jag alltså inte kommunicera med på något sätt. Alltså. Det går inte. Utan det som krävs här nu då det är att jag ska ta och definiera en egen egenskap här nu då. Och nu brukar jag göra som så här att alla privata medlemmar de brukar inleda med ett understreck bara för att jag ska när jag tittar på och läser koden rent visuellt ska jag liksom, ja just okej, den här är en privat medlem. Så gör jag. Och det jag ska ta och göra här nu då, det är alltså skapa egentligen en getter och en setter. Och det här kan man göra på lite olika sätt, men i en konstruktorfunktion så är det lämpligt att lägga den här koden inuti såklart. Och sen så ska vi använda objekt. .define property. Johan, det var väl lite småsaker med den här för mig va? Det har varit lite si och så med stödet till olika webbläsare för den här metoden. Den kom först alltså i ECMAScript-standarden 5. Eller om det till och med var 5.1, det kommer jag inte riktigt ihåg. Alltså. Men nu har det ju gått några år sedan den här standarden kom så nu bör alla intressanta klienter hur som helst ha stöd för det här. Det finns alternativa sätt som man kan ta och skapa sådana här, men just i samband med konstruktorfunktionen så är det här attraktivaste sättet att göra det på med define property. Den här har tre parametrar. Vilket objekt är det? Jo, det är det här objektet som vi håller på att jobba med, så det är därför som jag använder mig av this. Vad ska egenskapen heta då? Jo, den ska heta face value. Och sen så kan vi då knyta ett objekt till den här då som kommer att innehålla getters och setter-funktionerna. Get, och sen skriver jag bara kolon där. Och så
sen så är det en funktion som ska ta och returnera det här värdet. Och vilket värde är den ska returnera? Jo, det är face value. Så då har jag gjort en getter till det här underscore face value. Och getten den heter då face value i det här fallet. Alltså egenskapen då. Och sen så kan vi ha en setter och använda reserverordet set för att göra det här. Och det ska också vara en funktion. Vi ska skicka in ett värde här, value. Och sen då så kan vi använda oss av face value för att tilldela då det nya värdet. Va? Jag har definierat en getter och en setter. Jag har inte på något sätt skrivit någon kod där som kontrollerar värdet som value har innan jag tilldelas till underscore face value. Så fortfarande är det som så, om jag kör den här koden nu så kommer det vara möjligt att tilldela då underscore face value via den här setter-funktionen. Vilket värde som helst, ingenting uppnått va? Men det är ju ingenting som hindrar här att jag tar och skriver lite kod då som har att göra med att jag vill undersöka vad value verkligen är. Och är det som så att det inte är någonting som jag kan tolka som ett heltal mellan 1 och 6 så ska jag kasta ett undantag. För det är ju det normalt sett man gör då när det inträffar ett oåterkalleligt fel i ens program. Jag menar, är det som så att jag skickar in hej hopp här till value? Jag menar, vilket heltal ska det vara? Ja, det går liksom inte att säga någonting om det. Då finns det liksom inget alternativ att skjuta ut sig direkt ifrån programmet så fort som möjligt. Va? Det vill säga kasta ett undantag. Så det är det som vi ska ta och göra här nu då. Så, int value är lika med parse int value. Okej, ska jag försöka tolka det här nu då? Och är det som så att det här inte går att tolka till ett tal då, med talbasen 10, då är det ju något som blir fel va? Och då kommer int value att få ett värdet undefined här för att det va? Så om det nu är som så att not a number får den väl. Om det nu är som så att vi inte har något giltigt värde för int value. Det inte är ett tal helt enkelt. Eller om det nu är som så att int value är mindre än 1. Eller om det nu är som så att int value är större än 6. Då är det ju något fel som är trasigt va? Då har det skitit sig på något sätt. Och då får vi se till så att vi kastar ett undantag. Skickar väl med ett litet felmeddelande som talar om någonting så must be a value between 1 and 6. Så tar och lagar om vad det är för något fel som har inträffat också va? That's it. Om allting går rätt till här nu då, så okej, vi har vår konstruktorfunktion här, vi har vår prototyp med definitionen av roll och roll den slumpar ett heltal mellan 1 och 6 va? Vi instanserar ett objekt, vi tar och rullar eller kastar tärningen, vi kontrollerar vad tärningen resultatet är via nu den här egenskapen som vi precis har definierat och dess metod get. Sen då så försöker vi göra någonting som är otillåtet, nämligen på rad 29. Vi sätter face value till ett värde som inte är mellan 1 och 6. Och sen försöker vi skriva ut det här värdet. Va? Nu kommer det att bli som så om jag har gjort allting rätt, att det kommer kastas ett undantag på rad 29. Eller rättare sagt, det kommer leda till att ett undantag kastas. Så rad 30 kommer alla att exekveras här. Eftersom exekveringen avbryts här med rad 14, throw new error.
Det gick jättebra. Att hämta ut värdet, skrev ut värdet på 27 och då skrev den ut 3 där då. Sen så försökte jag tilldela på rad 29 ett nytt värde här, men då gick det inte alls bra utan det kastades ett undantag här. Och vilket undantag var det som kastades? Jo, det som jag definierar här och face value must be a value between 1 and 6. Så med hjälp av den här konstruktionen här nu då, så är det omöjligt att ge vårt fält underscore face value något annat värde än ett heltal mellan värdet 1 och 6. Vi har kapslat in underscore face value här nu och har full kontroll på vad det exakt har. Nackdelen med den här konstruktionen då, så som jag har skrivit den, det är ju att är det som så att jag skapar 1 miljon tärningar här nu, så kommer det bli 1 miljon uppsättningar av den här koden rad 6 till och med rad 18. Men det kan vi alltid fixa och trixa lite med. Men vi ska inte fixa och trixa så mycket, utan vi tar den här, tro det eller ej, enkla lösningen i det här fallet i alla fall. Va? Ska vi bara se här. Så vi har kontroll över våra värden och egenskaper som jag förstår det. Ja, så kan man förstå det. Varför vill man inte ha 1 miljon tärningar? Jo, men det är precis det. Man kanske vill ha 1 miljon tärningar, men jag vill inte ha 1 miljon uppsättningar av den här koden som validerar värdet som man försöker tilldela face value. Det är det handlar om. Måste jag ha en setter om jag till exempel bara vill läsa ut ett värde då? Nej, det behöver jag inte ha. Det går jättebra att bara ha en getter i sin egenskap. Om det nu är som så att man har information, alltså man har då värden, egenskaper, privata egenskaper i ens konstruktorfunktion som man vill bara göra read-only. Man vill inte tilldela något nytt värde, då går det bra att bara ha en getter på den också. Då gäller det att kommentera bort rätt saker också. Så det är helt okej att göra på det viset. Så här har vi alltså ett sätt på att skapa en privat medlem. Och det här ska man ju inte gödsla med onödan i sin programkod. Va? Utan man ska bara göra det när det verkligen behövs. Och det beror ju på såklart helt och hållet på omständigheterna. Så fort som ni tar och skriver era egna typer, så tänk publik allra först. Och sen kan man verkligen börja fundera på, måste den här egenskapen vara publik? Eller är det som så att jag alltid behöver validera det här värdet som vi ska tilldela vår egenskap innan vi gör det eller inte? Och är det som så att man kommer fram till att jag måste validera det. Jag måste vara bergsäker på att min egenskap verkligen har de här värdena och ingenting annat. Okej, då måste vi kapsla in det på det här sättet. Inkapsling. Vi kapslar in vår publika egenskap. Vi gör den alltså till en privat istället för att sedan använda oss av object.defineProperty för att skapa både getters och setters så att vi kan komma åt det här privata värden på det ena eller andra sättet. Är det här någonting som är unikt egentligen för JavaScript att man vill göra på det här viset? Nej, det är det inte, utan det här är vanligt i många andra objektorienterade språk också. Som C++, C#, Java och liknande. Så ett privat värde med endast get går inte att ändra. Nej, så är det. Utan då har man bara läst det. Kan man bara läsa av dess värde. Har vi en som heter 245, 754 som undrar egentligen. En nackdel med objekt
Var går användargränssnittet? Det behöver nog utvecklas för att jag ska kunna svara på den frågan. Den här bilden beskriver precis just det som jag har pratat om här, nämligen hur bär man sig åt då om man vill göra en egenskap privat. Var och sen så define property och definiera en getter och setter så är man hemma med det. Vi ska inte ta hela historien här om arv, utan vi ska bara ta inleda där för att identifiera själva problemet. Sen efter pausen här nu då, så ska vi ta och titta på hur kan jag lösa det här då. Här har jag två stycken typer. Vi har en person här då. En konstruktorfunktion där man kan skicka in ett namn och en ålder, och sen så har jag då två stycken i det här fallet då, publika egenskaper name och age då. Ta hand om de här argumenten name och age i konstruktorfunktionen så att det tilldelar de här publika egenskaperna respektive värde, va? Sen dessutom så finns det då en prototyp här också, en metod som heter toString. Som skriver ut då jag namnet är och sen hur gammal den här personen är, va? Okej. Och sen så har vi då nästa typ här nu då, en konstruktorfunktion där också, den heter student. Har namn och ålder och sen dessutom så har vi lagt till då ytterligare lite information, nämligen om den här studenten är en campusstudent eller inte. Och det görs via då en egenskap som heter isCampus, va? Okej. Det är exakt samma sak nästan som uppe i person där beträffande konstruktorfunktionen. Det är bara isCampus som har tillkommit där, va? Och sen så tar vi också då och har en metod här som heter toString då. Så jag namn läser på ja, campus eller distans och är år. Okej. Här har vi ju kod som är gemensam för de här två typerna. Nu är det ju inte så förskräckligt mycket, men det här är ett exempel bara ju. Så vi ska se var vi kan hamna. De två medlemmarna återfinns ju i person, va? Exakt samma information återfinns i student. Ponera här nu då att det inte bara är två medlemmar. Tänk om det är nu 20 medlemmar. Egenskaper blandade med lite metoder och sådana grejer. Då vill man ju inte gärna upprepa den här koden hur många gånger som helst, va? Om ens alls. Jag vill bara skriva koden en enda gång. Så jag vill återanvända den koden som redan är skriven en gång kanske då i den konstruktorfunktionen som finns som vi har då i form av person. Och det kan vi lösa faktiskt. Någonting som man kallar arv eller inheritance på engelska. Så med hjälp av arv så kan vi återanvända kod istället för att upprepa den. Och då kräver det att vi skriver på lite annorlunda sätt då. Och det här lite annorlunda sättet då som innebär att jag vill att student ska återanvända kod som finns i person. Hur skriver man sånt då? Det får vi ta efter pausen, för nu tar vi en paus här på en kvart och kör igång kvart över. Okej, det har kommit lite frågor här nu då under pausen och det gäller det som vi diskuterade inte allra sist, utan det gäller det här med getters och setters. En fråga som har kommit är en, kan man använda en och samma getter och setter eller setter funktionen då för att påverka flera olika egenskapers värden? Nej, det ska man aldrig göra.
Allting går ju att göra, men man bör inte göra det, utan det är som så att den här egenskapen som vi ser som börjar sin deklaration på rad 6, det är den som har med face value att göra. Och det är bara egenskapen face value som ska påverkas. Det får inte finnas några så kallade sidoeffekter, att några andra egenskapens värde påverkas. Så ett värde åt gången. Så är det som så att vi har 10 stycken privata egenskaper, okej, då behöver vi ha 10 stycken Object Defined Property This och så vad nu egenskapens värde är. Kapsla in varje privat egenskap för sig. Sen kan man fråga så här, behövs set-funktionen här nu då i just det här exemplet med tärningen då? Eller är det som så att finns det något annat sätt jag kan påverka dess värde? Nej, det finns det ju inte så länge som vi har roll definierad utanför konstruktorfunktionen. Eftersom så fort som på rad 22 som vi tilldelar this.faceValue ett värde här nu, så är det set-funktionen som går i konstruktorfunktionen. Så båda två grejerna måste finnas. Ja. På den property, den tre property. Sen tre gäller define property om den har tre parametrar, så vi skickar som är tre argument. Ja. Så get och set blir som en tredje parameter. Ja, det är det som vi ser här, get och set är mellan geten och seten är definierad mellan de gula parentesen här i form av ett objekt och med två stycken medlemmar, en som heter get och en som heter set. Så vilket objekt är det som vi ska definiera den här egenskapen för? Jo, det här objektet som har blivit skapat när vi kör konstruktorfunktionen this. Och sen så har vi då namnet som den här egenskapen ska ha i form av en sträng, face value. Och sen om vi nu ska ha en getter och setter, eller kanske bara en getter eller kanske bara en setter, vad nu kombinationen ska vara. Är det något skumt med djuret, Johan? Eller det är när du kör den micken? Okej. Okay. Mm. Hur hörs det på distans egentligen när det är någon som ställer en fråga här i klassrummet? Behöver jag upprepa frågan? Jag försöker alltid göra det nämligen. Upprepa, okej, okay, då fortsätter jag med det. Släpper vi det här med get och så sätts för stunden i alla fall om det inte är fler. Ja, var det något fel här? Ja, det vet jag inte vad det är, så det vill jag inte då. Mm. Ja. This och underscore face value vill jag definitivt inte ha. Men oh ja, upprepning av k då. Där hade vi upprepning av this.name och sen this.age. Där är konstruktorfunktionen för person. Och sen så hittar vi exakt samma sak i student. Och då är frågan om vad kan vi göra åt det här? Egentligen. Okej, litet exempel, overkill att tillämpa det här med arv, men det är ett litet exempel så det blir lite lättare att förstå det här i alla fall. Va? Så om jag nu vill återanvända allting det som finns i min, det som rör typen person här då, i en ny typ då, som heter student som jag lägger till lite saker till då. Hur gör jag då en sån sak? Nu ska vi se. Då ska vi gå över till det här. Då har jag den här allting deklarerat. Jag har en funktion person, jag har en
prototyp som hänger ihop med Person där som heter Two String som returnerar en sträng och ingenting annat. Vad det nu stod där innan pausen ska vi inte prata högt om. Utan det ska vara en sträng som den returnerar och inget annat som sagt. Och sen så har vi då på student här, vår student-typ som också har en two-string-metod i sig. Men jag vill inte dubblera de här sakerna som finns på rad 11 och 12 i det här fallet utan jag vill återanvända det som finns i typen person här nu. Så hur gör jag då en sån sak? Ja, det går ut på här egentligen det är väl att när man instansierar ett objekt av typen student då ska även konstruktorfunktionen för person gå. För går den och vi skickar med två argument in till konstruktorfunktionen person ifrån konstruktorfunktionen student då kommer vi kunna tilldela name och age värden va? Okej. Så det är väl det som vi får börja med. Person.call ska jag ta och använda här nu då. Varför det då? Jo, för här kan jag skicka med vilket objekt det är som this ska vara. När vi kommer upp i konstruktorfunktionen i för person här. Så på vilket objekt är det jag ska sätta det här för då? Jo, det är det här objektet, det här student-objektet. Och vad är det för någonting jag kan skicka med här nu då? Jo, det var ju name och age. Sådär, så det som står på rad 11 här nu då, det innebär helt enkelt, kör konstruktorfunktionen för person då. Och this, det är alltså det här studentobjektet som ska betraktas som this när vi kommer upp till person där. Skicka med name och age och sen så står det this.name och this.age va? Så tilldelas de värdena. Så då använder vi konstruktorfunktionen person för att ge vårt studentobjekt egenskaperna name respektive age värdena. Då återanvänder vi koden som finns i person-konstruktorn. Vi behöver inte upprepa den i vår student-konstruktor. Rätt så enkelt, det gäller bara att lära sig att man ska skriva på det här viset. Sen till de dåliga nyheterna. Det här gäller konstruktorfunktionerna här. Sen så hade vi en prototyp också. Va? Och den vill vi också återanvända. Så då krävs det att jag skriver ett par rader kod till. Student.prototype ska vara lika med och då måste man skriva det på ett lite speciellt sätt. Object.create create person.prototype. Så här, då skapar vi en kopia av prototypen då som person refererar till. Det enda som är nackdelen här är nu då att instansiera ett studentobjekt och så frågar jag har det här studentobjektet av vilken typ är du då? Då kommer den att svara, är jag en person ja. Jag är inte en student. Och det är ju ingen vidare bra det där va? Så då får jag se till att återställa då. Prototype dot constructor ska vara lika med student. Sådär. Nu har vi fixat till det här så att student återanvänder det som person har i sig. Det här innebär ju då att såklart att jag kan ta och hittar jag en konstruktorfunktion som nästan gör det som jag vill göra. Jag behöver bara lägga till lite saker och ting. Då kan jag alltså använda mig av ett arv här nu då för att utöka funktionaliteten som finns där. Så se till så att bastypen kan vi kanske kalla det här och typen som student är ifrån. Man ser till så att dess konstruktorfunktion går genom att anropa den med hjälp av call. Och när jag använder mig av call så kan jag skicka med this och sen ett kommaseparerad lista på de argument som jag vill ska användas i samband med exekveringen av konstruktorfunktionen då som finns då i person.
Förutom det så måste jag fixa till det här med prototypen också då. Genom att tala om att students prototype, jag ska inte använda mig av den prototypobjektet som automatiskt har skapats, utan jag vill minsann använda prototypobjektet så att säga, som är knutet till person då. Och då får jag med mig allting det som person prototype innehåller, men jag vill inte att konstruktorfunktionen ska vara person, utan jag vill att den ska vara student, va? Det är de här tre sakerna jag behöver skriva om jag nu ska tillämpa det här med arvet och på så sätt återanvända kod istället för att återupprepa koden. Nu är det bara två stycken medlemmar här på rad 2 och 3 som vi återanvänder i vår typ då som heter student. Men ponera att person hade innehållit bra mycket mer. Då kan jag säga här nu då att student ärver ifrån person. Ärver person ifrån någon typ då? Ja, objekt får vi ett svar här. Ja, det är riktigt det. Trots att inte det står någonting här beträffande person att den ärver för något, så gör den det per automatik, nämligen för basklassen eller bastypen för alla objekt här som heter just objekt. Och objekten innehåller en massa saker. Så här har vi ett objekt, va? Det är tomt, eller hur? Eller hur är det? Ja, det finns redan en massa färdiga metoder som man kan anropa för objekt. Som till exempel toString, där vi kan få ut en textbeskrivning av ett objekt. Så toString ska alltid returnera en sträng. Och vad är det för någonting som kommer att... läggas ut här nu. Oh, då kommer det ut objekt här. Och det är det som implementationen, alltså i... bastypen object dess toString, se till så att det kommer ut mellan klammerparenteser, hakparenteser, object. Då. Okej, så det finns tydligen object.prototype.toString som lägger ut de här mellan hakparenteserna, object. Det där är inte jag nöjd med här, så därför så har jag gjort min egen version av toStringar på rad 6, 7, 8. Och det här kallas att man överskuggar det på svenska. Man kör över den som finns i bastypen i det här fallet då objekt, och sen så har jag min egen version. Så om ni ser där jämte sexan här ute, rad nummer 6, så är det en liten ljusblå punkt, va, med sån här röd pil där i också. Det betyder helt enkelt att den här deklarationen överskuggar den som finns i bastypen. Och överskugga, det heter override på engelska, så overrides method in object står det här. Så den här toString, den finns alltså redan definierad då, i den typen som heter object, men jag är inte nöjd med den implementationen, så därför gör jag min egen implementation av den. Så om jag anropar då person1.toString och inte överskugga, så borde det komma ut objekt, va? Och det gör det. Och det vill jag inte ha, utan jag vill att det ska stå någonting vettigare. Jo, i det här fallet, jag Nisse är 42 år, va? Så jag skapar min egen version av toString som är knuten till typen som heter då person. Kommentera bort den här toString som gäller för vår student här nu då.
Då kan man ju fundera på, vad är det för någonting som kommer att skrivas ut här nu då, på rad 27? Nu har jag ju ingen toString som är knuten till student. Eller har jag det? Och i så fall, vilken version är det? Jo. Kommer ut jag Ellen är 21 år. Hittar alltså ingen version av toString som är knuten till student, för den har jag ju kommenterat bort här va. Då tittar den på det, på den typen som student har ärvt härifrån, och vilken var det? Det var person va. Och då konstaterar den, person, den har minsann en implementation av toString. Okej, då använder den den. Och det är ju därför som när vi exekverar den här koden nu då, som det kommer ut, jag Ellen är 21 år va? Då är det så nu då att det finns ingen här heller. Det finns varken på student eller på person. Då tar den och exekverar den toString-metoden som gäller för objekt, och kommer ut objekt, objekt bara. Meningslös information. Och det här kallas då att man överskuggar. Så om jag nu vill då att person ska överskugga toString som finns i bastypen objekt, så okej, då får jag väl se till så att den gör det då. Och är det nu så att jag har utökat den här typen student då, eller förlåt mig, person, och lagt till lite information som kan vara knuten till en student, okej, då vill jag kanske ändra på den här toString-metoden också, så att jag tar hänsyn till det här att man kanske den här ett objekt vill tala om det är en campus- eller distansstudent. Va? Så nu när vi kör den här då, så kommer det ut i det här fallet under förutsättning att man har instansierat ett objekt då, som innebär att det här objektet är satt is campus till true. Då kommer det ut, jag Ellen läser på campus av 21 år. Och har jag nu då både en person 1-referens eller en person-referens och en student-referens, så håller de här i ordning på såklart vilken av de här implementationerna som ska exekveras. Så i det här fallet så är det Nisse då som är på rad 26 som ska presentera sig. Och i det andra fallet så har vi Ellen som är på rad 24 som ska presentera sig. Och det är bara på rad 24 som det är intressant att veta då om det är en campus- eller distansstudent. Så här borde vi få båda utskrifterna. Jag Nisse är 42 år och respektive jag Ellen läser på campus och är 21 år. Så är det som så att vi har behov av att fixa och trixa till en standardimplementation som till exempel toString i vår typ som har ärvt ifrån en annan typ. Då kan vi alltså göra det genom att överskugga den eller alltså göra override på den på engelska. Eller som vi säger här i Kalmar, override. Ja. Är det standard att överskugga redan färdiga metoder eller något som vanligtvis görs med försiktighet? Det är standard att överskugga befintliga metoder, alltså en metod som finns i en basklass. Men man gör det ju såklart bara om behovet finns. Är man jättenöjd med att det kommer ut mellan hakparenteserna objekt, objekt, fine, bra, då kan man ju behålla det. Är man inte nöjd med det beteendet, okej, då får man ju se till att göra en egen implementation av toString. Och sen så finns det ju såklart många fler metoder. Och vilka som finns då, ja, det får man väl gå in och kika på i så fall.
Där hittar vi en massa olika metoder som redan finns just till typen som heter objekt. Och då hittar vi ju... Jag är helt blind. Där, object prototype to string. Och den kan vi alltså ta och göra vår egen version av. Och då ser vi ju, to string method returns a string representing an object, eller representing object. Så den använder vi alltså till för att skaffa en textrepresentation av ett objekt som vi har. Så för att undvika upprepningar av kod så kan vi använda det med hjälp av ett arv. Och då var alltså person call och sen så hade vi de här två satserna också med som hade med prototypen och jaktisk konstruktor. Och sen så när vi väl hade det här så kunde vi välja att överskugga saker och ting. Va? Det är det som den här sliden beskriver. Såklart då när vi sitter och jobbar med massa olika typer av objekt så kan man ju hamna i situationer där man är intresserad av att få reda på vilken typ av objekt är det som har skickats in till den här metoden eller funktionen. Och då kan man använda sig av en operator som heter instance of. Och om du tittar på här alla första då, den här person one tilldelas då new person. Och som student one tilldelas new student. Så vi alltså har ju två stycken referenser här till två olika typer av objekt. Ett personobjekt och ett studentobjekt. Va? Då kan vi ju fråga det här personobjektet då via referensen person one om det är en instans av person. Genom att skriva då person one och så mellanslag instance of och sen namnet på typen person. Och är det nu som så att person one refererar till ett objekt som är instansierat med hjälp av konstruktorfunktionen för person, då kommer den här att returnera true. Va? Person 1, är det en instans av student då? Nej, det är det inte. Då returnerar den här operatorn false. Hade jag skrivit person 1 instance of object här, då hade den returnerat true. Eftersom den på automatik så att säga, ärver från objekt då, även om inte det står så explicit. Om då tittar på student one referensen här nu då, så är det en instans av student. Ja, det är ju sant va. Men det är även så att vi har nyttjat konstruktorn då för person för att skapa en instans då av student. Så den returnerar även true för person. Va? Och det är ju riktigt va. För man kan ju säga det som en student ärver allt ifrån en person så kan man då säga att en student är ju en person. Va? En student är en person. Men vi kan inte säga att en person är en student för så behöver det inte vara. Men i och med att vi har skrivit koden på det viset som vi har gjort så säger vi då att en student är en person eftersom en student ärver från en person. Så därför så blir det true i båda de här fallen eftersom båda konstruktorfunktionerna är inblandade när vi i skapandet av en instans av ett objekt av typen student. Så instance of kan vi då ta och undersöka saker och ting beträffande vilka konstruktorer som har varit inblandade i skapandet av ett objekt. Den hade inte returnerat true för hade det varit så att student inte hade ärvt ifrån person här så hade det såklart här konsol log student one instance of person hade inte den returnerat true utan så fall hade den returnerat false. Om det hade varit som så att student inte hade ärvt ifrån person men nu gör den ju det så därför returnerar den true. Också en liten användbar sak som vi är att betrakta som orienterande.
dock. Här har vi ett litet exempel här nu då. Det har ingenting med arv att göra det här på något sätt. Det har lite att göra med det här med getters och setters i slutändan. För ponera nu att vi har det här exemplet. Vi har en typ här nu då som heter address. Vi har en funktions konstruktorfunktion här nu då, där vi har tre stycken egenskaper som är publika. Address line, postal code respektive city. Och det här gäller adresser här i Sverige. Och det gör det ju lite enklare för oss då när vi ska ta hänsyn till så att vårt postnummer, det kan ju inte se ut precis hur som helst, va? Hur ser det ut i Sverige? Ja, det är ju tre siffror och så ett mellanslag och så två siffror, va? Eller om det är fem siffror efter varandra. Så som koden är skriven här i exemplet här nu då, så har vi referensen address 1 då, som refererar till ett adressobjekt här nu då. Och i samband med att det instansieras ett objekt här nu då, så skickas det med då Storgatan 1, 123-45 och sen så Storstaden. Och det är ju en helt OK-adress, va? Under förutsättning såklart att postnumret finns och att det finns en gata som heter Storgatan. Ja, det finns det väl i varje håla, va? Vi har en här i Kalmar i alla fall. Och sen så förutsättning såklart att det finns en stad som heter Storstaden dessutom, va? Men om vi då tittar på nästa adress då. Ja, Lillgatan. Ingen aning. Jag har jobbat på posten en gång i tiden på kvällar och sånt där, så då kan man ju läsa en hel del roligt på adressfältet. Men ingen aning. Okej, det fanns ju de som skrev, va? Och sen har vi Lillstaden. Men om vi tittar på det här, ingen aning, det är ju inte riktigt, va? Det är ju inte korrekt formaterat. Så det är ett felaktigt postnummer. Så hur ska vi kunna hantera det här då? För jag vill ju att det verkligen ska stå fem siffror här och eventuellt ett mellanslag då mellan den tredje och fjärde siffran. Hur ska vi lösa det här? För det som jag har behov av här nu då, det är ju att inte godkänna en adress som ser ut på det här viset, va? Eftersom vi på goda grunder kan anta att postnumret är felaktigt. Så vad har vi för alternativ då egentligen? Är det bara att kavla upp ärmarna och sätta igång och koda som tusan för att verkligen kontrollera tecken för tecken för tecken och skriva massa if-satser och sådana grejer? Jag menar, det kan vi ju göra såklart. Nu blir det så mycket enklare om vi använder något som är så mycket svårare, nämligen reguljära uttryck. Ja, alltså ska man soppa till ett program riktigt ordentligt, då ska man börja jobba med reguljära uttryck. Men behärskar man det här, då spar man en jäkla massa kod. Där skulle vi kunna nå inte bara ha en 7,5 poängare i, utan en hel utbildning i hur man skriver reguljära uttryck i olika sammanhang. Det är ett programspråk i sig. Men det spar en hel del kod. I det här fallet här nu så, ja, address line och city, de har inte behov av att validera på något sätt, utan de bara köper jag rakt av vilka värden man än månne tilldelar dem, va? Så därför så är de publika egenskaper. Postnumret däremot, det är jag jätteintresserad av att validera. Och därför så har jag skapat en getter och setter till det hela. Så jag definierar en egenskap här nu då som heter postal code. Och funktionen här nu då returnerar det värdet som vi har för postal code. Och sen har vi en setfunktion här. Och sen så har vi en if-sats med ett villkorsuttryck. Massa konstiga tecken, va? Men den gör faktiskt precis det här. Den kontrollerar så att den första siffran är ett värde mellan 1 och 9. Att de två därefter följande tecknen är siffror mellan 0 och 9. Att det eventuellt kommer att finnas ett mellanslag. Och sen att det avslutas hela strängen med två siffror. 0 till 9. Det är det som står där. Sen dessutom så har vi då en metod där som heter test, som jag kan skicka med ett argument till i, och sen så returnera test då, antingen true eller false. Och den returnerar true om det nu är som så att det här reguljära uttrycket då
talar om att okej, det är riktigt, den här strängen överensstämmer med det här reglerade uttrycket. Så returnerar den false som det inte gör. Det är därför som det står ett utropstecken alla först där också i if-satsen eller villkorsuttrycket. Och sen då så kastar den ett undantag om det sker så det här. Alltså postal code seems to be invalid. Har jag valt att presentera då. Så i det här fallet då, så är det fungerar helt jättebra här nere då när jag instanserar ett adressobjekt. och skickar med ett giltigt postnummer så att säga. Och giltigt i det här fallet då gäller det att de här villkoret är uppfyllt då. Och sen så i det andra fallet där address 2 då så skickar med ingen aning. Och ingen aning, det överensstämmer ju inte med mitt reguljära uttryck. Så därför så kastas det ett undantag av typen error. Det här kommer ni jobba så väldigt, väldigt mycket mer i kommande kurser som behandlar programmering på klienten och på servern. Så jag bara nämner det här, reguljära uttryck. Då ska vi förklara lite mer vad det här betyder så kan vi ju dela in det här lite olika steg då. Alltså som ni ser då så inleds det här reguljära uttrycket med ett slash va. Och sen avslutas det också med ett slash. Det här innebär då helt enkelt att skapa det här reguljära uttrycket i form av en literal precis som vi hade object literal va. Klammerparentes på klammerparentes. Och array literal hakparentes hakparentes va. Så när vi skriver reguljära uttryck så är det slash och slash som innebär helt enkelt att jag gör ett reguljärt uttryck med hjälp av en literal. I botten så är det här en typ som heter regexp. Så vad är det för någonting som händer? Jo, det här taket då, taktecknet då, det talar man om, okej, det här har vi början på strängen. Och sen alla sissor är dollartecken då. Okej, det betyder att här är det slut på strängen. Här måste strängen vara slut. Det får inte finnas några tecken efteråt här för att vi ska uppfylla det villkoret. Så taket betyder starten va. Och sen så inom hakparentes nu 1-9. Det betyder helt enkelt att det ska vara exakt en förekomst av värdet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Men det finns ju inga postnummer som börjar på 0 va. Därför har vi inte nollan med, utan det börjar på 1 helt enkelt. Då har vi klarat av det där, taket och sen så inom hakparentes 1-9. Sen kommer det slash d och slash d, det är istället för att skriva hakparentes 0-9. Hakparentes. Det betyder helt enkelt digit, va? Det ska vara en siffra. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Och i det här fallet så ska det vara två förekomster av det, det som står därefter, klammerparentes 2, klammerparentes. Och sen så ska det vara då ett mellanslag och så ett frågetecken. Vad är det för något tecken som ska finnas där? Jo, det är själva mellanslaget. Och sen frågetecknet då, det betyder då ingen eller en förekomst. Av ett, det tecknet som föregår frågetecknet. I det här fallet ett mellanslag. Och sen så efter frågetecknet så är det slash d på nytt igen. Och sen så ska det vara två stycken förekomster av ett, någonting som kan betraktas som en siffra 0 till och med 9. That's it. Det här använder man i stor utsträckning just för att till exempel undersöka postnummer, för att undersöka e-postadresser och vad det nu än månne vara. Personnummer, artikelnummer eller vad det nu är. Är det någonting som är unikt och bara finns i JavaScript? Nej, det finns i alla programspråk det här och de reguljära uttrycken ser exakt likadana ut. Ta i trä. Inte riktigt sant, men inte långt ifrån. Det finns vissa skillnader, men de ska vi inte gå in på. Men lär man sig det här med reguljära uttryck så kan man spara en hel del kod. Så istället för att skriva mängder med if-satser och plocka ut delsträngar ur en sträng så kan vi alltså lära oss att skriva ett reguljärt uttryck och så kan vi uttrycka det på en rad egentligen då. Men som sagt, det är inte lätt att lära sig de här sakerna utan det kräver sin lilla tid. Det finns en hel del hjälp att få om man är intresserad av de här bitarna. Dels så finns det ett helt kapitel i kurslitteraturen som är tillägnat det här sen på MDN och
oräkliga antal andra ställen så kan man gå in och läsa om reguljära uttryck om man nu känner för en sån sak. Det kommer väl någon laborationsuppgift på det här, så man kommer få tillfälle att träna på det här också. Ja. Ja. Det är någon som skriver så här, alltså, testa de reguljära uttrycken online. Det finns hur många olika sådana här verktyg som helst för att testa just reguljära uttryck och skriva dem och sådana här grejer också. Det är bara att googla på det. Ska avsluta här med nu då, undantag. Vi har pratat om ett antal tillfällen och demonstrerat hur man kan bära sig åt för att kasta ett undantag när ett fel inträffar. Va? Då använder vi oss av throw. Men om det nu är som så att man vill fånga upp det här undantaget. Då, okay, hur ska man skriva koden då? Jo, då får man ta och jobba med något som heter try och catch. Så kastas ett undantag då, som till exempel här i det här exemplet så med vår adress där och ingen aning så har vi ju skrivit kod så att ett undantag kastas, va? Mm. Hur ska jag då bära mig åt om det är nu så att jag vill fånga det här undantaget? Ja, då kan jag använda mig av en catch då. Så koden som kan leda till att ett undantag kastas, det skriver jag i det som man brukar benämna som ett try-block. Så då använder vi oss av det reserverade ordet try. Och sen så inom klammerparenteser så placerar vi koden som kan leda till att ett undantag kastas. Och är det som så att allting går bra, så det kastas inget undantag, okej, då fortsätter den att exekvera all kod som finns i try-blocket. Och sen när den exekverat all kod som finns i try-blocket färdigt, då hoppar den till efter catch-blocket och fortsätter exekveringen då. Då bryr den sig inte alls om att exekvera koden som finns i catch-blocket. Är det så att koden som finns i try-blocket leder till att ett undantag kastas, då avbryts exekveringen i try-blocket och hoppar ner till catch-blocket då. Där vi har en referens E som refererar till undantaget som har kastats. Och i det här fallet så gör det väldigt enkelt för mig här i exemplet console.log.i.message. Och då presenterar den då det felmeddelandet som är knutet till det här. Och då blev det i så fall då, om det nu var adressen där, och med tanke på vad vi skrev tidigare där, så blir felmeddelandet postal code seems to be invalid. För det var ju det som vi gjorde här, va? Throw new error, postal code seems to be invalid. Det är det felet som vi fångar upp här i catch-blocket och sen så E refererar till det här error-objektet och det meddelandet som den lagrar. Det är det som i.message ger oss. Finns det lite andra varianter på det här också med try-catch? Jag kan bara nämna det. Dels har vi try-catch som vi har tittat lite närmare på här. Så finns det något som heter try-finally. Och så finns det något som heter try-catch-finally. Vad är då finally? Jo, det är som så att jag har ett kodavsnitt som jag alltid vill ska exekveras oavsett om det har gått bra. Det som finns i try-blocket eller om det är som så att det har kastats ett undantag och det exekverats kod i catch-blocket. Men jag vill att det alltid ska finnas kod som ska exekveras där och ska jag placera det i finally-blocket. Och då skriver man dem alltid i den här ordningen, try catch finally. Så finally-blocket ligger sist. Det vanligaste konstruktionen som man har, i alla fall den erfarenheten jag har, det är just att man har try catch-historien där. Okej, när vill man fånga undantag? Alltså vilket syfte är det man vill göra då? Ja, just i det här fallet så är det ju svårt, lite kanske svårt att göra någonting åt det här med ingen aning. Liksom, hur ska jag kunna liksom, fixa till det?
Men är det så skulle jag inte fånga det här, då skulle ju liksom JavaScriptet krascha här. För finns det ingen catch-sats i min JavaScript-kod, då kommer det ju leda till att så att säga JavaScript-motorn tar hand om det här och sen så visar han bara ett felmeddelande att nu skiter det här på något sätt. Är det som så att jag vill presentera ett felmeddelande, eller det kanske är så kanske att jag kan på något sätt åtgärda det här felet. Jag kanske inte kommer i kontakt med den här webbservicen som jag har för avsikt att använda i första hand för att hämta geografisk information eller vad det nu kan vara för någonting. Då kanske jag ska prova med en annan webbservice som också tillhandahåller grafisk information på det andra sättet, men kanske inte lika bra sätt som mitt förstahandsval. Då kan jag liksom skriva kod som hanterar använder sig av det i så fall. Då kan jag så att säga komma runt problemet tillfälligtvis. Men det finns många olika tillfällen egentligen som det kan vara intressant att fånga ett fel för att försöka få applikationen, skriptet, att fortsätta att snurra på det sättet som man vill att det ska göra. Finns det motsvarande för att okej. Är det någon som har kodat något annat språk här? Frågan som det gäller här är att kan jag skriva en catch-sats som fångar alla undantag? Ja, det finns på ett sätt enligt standarden att skriva därpå. Det är just som det här exemplet visar, och det är catch och så inom parentes då en referens till objektet som kastades i samband med eller med hjälp av throw. Vi kan ju titta faktiskt på det. Det i alla fall inte står här i dokumentationen. Så jag uppfattade som frågan gäller det här conditional catch clauses. I en del programspråk så är det nämligen helt okej att beroende på vad det är för något fel som kastas så vill man hantera det på olika sätt. Jag menar, är det punka på bilen så vill man göra på ett sätt. Är det soppatorsk så vill man göra på något annat sätt. Va? Jag menar, vem fan ställer så byter däcket om det är slut på bensinen eller... Ja, det verkar rationellt. Alltså, beroende på vad det är för något fel som inträffar så ska jag agera på olika sätt. Va? Okay? Det kan jag också göra när jag programmerar. Och det som visas här allra först nu, dokumentationen här på MDN, det är ett sätt som inte är standardiserat än. Men det är så här som man vill att man ska skriva JavaScript i framtiden med catch-satser. Där man kan undersöka om objektet som har blivit kastat, alltså undantaget som har blivit kastat, är av en viss typ. Med hjälp av att använda dem så har vi instance of, men det här är inte standardiserat. Så det sättet ska vi inte använda. Utan istället så får vi ta och inuti catch-blocket här nu då, ta och skriva en if-sats då med if i instance of och så vidare, else if, else if, else if. På så sätt så kan vi då undersöka vad det här objektet som har kastats då i throw-satsen, vad det är för någon typ. Och det talar om för oss att, aha, okej, det var punka på bilen, nej, det var soppatorsk eller vad det nu kan vara för någonting, va? Var det svar på frågan, tror Sebastian? I andra programspråk så gör man på det här sättet, som alltså starkt typade programspråk som C-sharp och Java och C++, men det är en annan historia. Det kommer jag plåga er med, ni som kommer att läsa C-sharp-kursen läs period 4. Men det blir först då det. Sådär. Det var väl det hela. Och då har det ju varit lite angående det här med prototyper och sådana grejer. Inkapsling av publika egenskaper. Så vi skapar något som heter privata egenskaper. Arv för att undvika upprepning av kod. Reguljära uttryck. Nämndes med hastigast och sen avslutar med lite hur man fångar fel, va? Med try catch. That's it. Den avslutande föreläsningen som är tillhör den tredje avslutande delen. Där kommer jag enbart att prata om någonting som heter moduler. Och sen så kommer vi kanske då titta lite närmare på vad är det för någonting som den nya JavaScript-standarden erbjuder, den som släpptes den 14 juni. En liten teaser på det. Men det är det som återstår av kursen beträffande föreläsningarna. Nästa måndag så är det Imperial Instruction.
Den är ju rätt så vettig att vara med på. Det kan ju vara som så att de frågorna som vi tar upp där på peer instruction dyker upp på den muntliga examinationen. Så var det ju förra gången i alla fall. Men väl mött då. Tack för idag. Mm.